Ja, varmt välkomna till en hel vecka med tennis här i Jönköping. Världstennis faktiskt. Det ska bli hur kul som helst. Hur är formen, Jonas? Tack, det är bra tycker jag. Jag är taggad och har värmt upp så att jag är redo. Låter bra. RC Hotel Open heter turneringen som är Sveriges tredje bästa. Men hur bra är den då sett i startfältet? Det är en jättebra tävling på en challenge-tävling så att du har ju ett antal av de 150 bäst rankade spelarna. Och vi kan säga att Sverigeettan Elias Ymer som alltså är rankad 151, han är inte ens sidad här. Och honom skriver vi väldigt mycket om i svensk media. Så att det är ett mycket bra startfält. Mm. Och det här är ju en ATP-turnering och såklart en jättechans för våra svenska spelare som normalt inte får möjligheten på den här nivån. Absolut, det ser vi. Det är ju egentligen bara Elias Ymer som kvalificerar sig. Sen har vi Christian Lindell, han är inte här för han är en gruvspecialist. Och nu kan det bli 7 svenskar i huvudtävlingen. Det är 4 inne redan nu och sen har vi 3 stycken i kvalfinal imorgon. Och det visar ju hur oerhört värdefullt det är att ha såna här tävlingar på hemmaplan. Mm. Vi har precis haft en Davis Cup-match, Sverige mot Ryssland. Vad innebär det för de svenska spelarna som kommer hit direkt från det nederlaget? Ja, de kommer rimligtvis med ganska knackigt självförtroende efter förluster där. Samtidigt så tror jag att de har fått upp ett helt annat tempo än vad de annars hade fått. Mm. Vi har ju varit lite oroliga för att Elias Ymer inte skulle dyka upp här, men det gör han ju bevisligen. Vi såg honom här alldeles precis i den fina restaurangen här på den nystartade nyinvigda hotellet. Vi ska prata med Martin sen som är turneringschef. Mm. Han har gjort ett jättejobb. Jättejobb. Fantastiskt. Och att det här står klart i tid, det har nog förundrat många för att det har varit ett väldigt intensivt arbete under de senaste veckorna. Men det står klart och det är fantastiskt fint. Och allt integrerat. Jag snackade just med några spelare och de sa det. I Båstad är vi bortskämda med att kunna bo på hotellet och sen bara ha några meter ut på banan. Det är precis samma sak här. Och just det här med att resa mellan hotellet och arenorna, det är det spelarna tycker är värst egentligen. Och det slipper de här. Mm. Vi ska såklart fördjupa oss ännu mer i Elias Ymer och de andra spelarna. Vi ska bara nämna att vi har en riktigt bra dubbelturnering också. Fantastiskt bra dubbelturnering till och med för att vi har 2 Wimbledon, gamla Wimbledon-mästare här, Fredrik Nilsen som spelar med Johan Brunström, jätteintressant par förstås. Och sen har vi Nilsens partner i, när de tog Wimbledon-titeln, Jonathan Murray. Och det är 5 par, inte mindre än 5 par där båda spelarna är rankade topp 100 på dubbelrankingen. Så naturligtvis högklassig dubbelturnering. Häng med oss hela veckan ända fram till på söndag.